Hallå allihop. Det är söndag 27. Och det är snart, eller ja, imorgon klockan 7 så ska jag opereras för min rediga urostomi bricke. Så spännande. Så jag ska försöka kunna göra lite klipp. För nu är jag okej. Okay. Ser det sen när jag opererats. För jag tänker det finns inte så många klipp på, till exempel på YouTube med folk och så som har urostomi. Eller kanske, men vad jag har hittat finns det inga många svenska klipp. Det är mest instruktioner. Typ av att man tar på pås och sånt. Så jag tänker att jag kanske kan vara den som gör några. Så ni, jag kan dela med mig av min upplevelse. Och så om någon vill typ ta lärdom av det även. Så, Så yes. Vi säger väl så. Så syns vi förhoppningsvis efter operationen. Beroende på hur jag mår. Yes. Jag har fått mitt rum på sjukhuset. Ska nog bli smidigt. Har vi huvudentrén här nere. Så det är bra. Yes, ja, det är inte så mycket att göra på rummet men... Tjena allihopa! Hoppas det är bra med er. Vad heter det? Jag tänkte ta och berätta lite om min... situation nu på sjukhuset så. Jo, det är ju så att ingen cancer. Men jag gjorde en rekonstruktion av min stomi då. För min stomi som jag hade innan, sen jag var 3 år tror jag det blir. Ja, vad heter det? Då var det så att i och med att jag var så pass liten så kunde jag inte göra en sån här vanlig brickestomi. Och brickestomi det är då de tar en bit av tarmen. Som ihålig såklart. Och sy igen ena änden och sy fast urinledarna i sidan av den här tarmbiten. Sen tar de ut en bit av tarmbiten via buken då. Så kommer urinet ut så, på så sätt. Det kunde de inte göra på mig eftersom jag var så pass liten. Och jag skulle växa och tarmarna med. Så. Men... Sen har det varit lite komplikationer med hur njurarna har funkat och så. Men nu vet jag den vänstra njuren, den jobbar väl 23-24 kanske procent. Den var på 12 en gång och det är inte bra. Så jag har haft katetra, en i varje urinledare. För, ja just det kanske jag ska säga att som de inte kunde göra en sån brickeblåsa så tog de... och tog urinledarna och sydde fast dem direkt till hudplanet på magen. Så det är som en bricka fast utan en tarmbit då. Men det är inte så himla bra i längden tror jag. För då behöver man ju töja ut de här hålen då där urinledarna sitter. Det ska man inte behöva när man har tagit tarmbiten då. När man gör brickeoperation då. Men, om eller men, jag har haft katetra i varje urinledare då, så som jag hade innan. För det var att hjälpa den vänstra njuren tömma sig eftersom den var så pass dålig. Så det är nu den, det är därför den är rätt bra nu. Men det negativa med att ha katetra det är just att jag bytte dem var 7:e vecka och sen så blev det var 6:e vecka. Och det har jag gjort. Och... Då gjorde jag det här i Malmö. Bytte jag dem baket istället för att söva mig hela tiden. Men det blev väldigt lätt att det blev kalk på de här katetrarna. Så njursten, kort sagt. Så
Så då var det liksom, tänk dig kaksmule. Ja, kaksmule. Men, och sen tänker du dig typ om de har blivit väldigt, väldigt hårda så sitter de fast över hela slangen eller katetern. Sånt hade jag var sjätte vecka och det blev ofta att jag fick massa ont och jag var tvungen att ha, nu går det inte att få tag på spasmofen längre, men jag hade spasmofen, jag har någon kvar som du är, och det var det enda som hjälpte mot värken, för då högg det liksom i höger sida av ryggen. Ibland var det vänster, men oftast var det höger sida, jag vet inte varför. Men då var det att jag fick sån och extrem värk. Och då funkade bara spasmofen. Om man inte bytt katetrarna, men de kunde inte det i Karlskrona. Fast de har gjort det en gång. De har gjort det en gång. När det var stopp i dem. Men det var nu, jag vet inte varför de inte kunde det. Det där med corona kanske. Alltså för vi fick inte reda på att det inte gick att byta dem och så. Det var min läkare i Malmö som hade fått reda på att de inte kunde göra sånt där. Men de har gjort det förr, så jag vet inte vad. Plus det är en skillnad när man bor i Karlskrona och sen så åka hela vägen till Malmö. Men det är inte så långt i sig. Back to business. Jag har skjutit upp den här operationen och gör en sån här brickeblåsoperation. Det är väl mest för att jag varit osäker och nervös. För jag har varit väldigt nervös att den vänstra njuren inte klarar att jobba själv. Om han slipper katetra. För det var ju därför jag fick katetra från första början. Men vad heter det? I längden så får vi se hur det går. För om vi säger att jag skulle behöva åka. Alltså det kan ju inte gå att jag åker var sjätte vecka och byter katetra. Och får njursten var typ tredje, fjärde vecka kanske. Det är inte så skoj att få njursten var tredje, fjärde vecka. Det liksom håller ju inte. Ursäkta, ska jag bara knäppa. Så jag fick ett datum då. I april opereras, men det blir inställt på grund av guess what, corona. Men de ringde, nu ska vi se, det blir förra veckan. I onsdags. Och sa att de hade fått en tid över. Eller att det var att någon. Ja, att det blev en tid över helt enkelt. Och så sa jag, ja, eller sa de det att ja, men nästa vecka då, alltså den 28 augusti. Då finns det en plats ledig, så då kan vi operera dig. Och jag kände bara, det var rätt tidigt på morgonen de ringde, men alltså jag kände bara, ja, gör det. Det är bara, vi gör det nu så får vi se hur det går. För jag tycker att det är bättre att ta, alltså det är ingen ovanlig operation att göra en brickeblåsoperation. Det är liksom ingen vanlig operation. Eller jag menar, förlåt, det är en vanlig operation, det är det jag menar. Det är liksom en operation som folk gör varje vecka. Varje vecka, det är min medicin som låter. Varje vecka är det som folk gör den här operationen, så det är ju liksom väldigt normalt så. Så det är lugnande på ett sätt. Det var skillnad om det varit en operation som liksom är en gång om året eller något sånt här som liksom tar tid och sådana grejer. Jo, så jag fick tid så jag åkte ner i måndags, eller söndags. Och då lades jag in på sjukhuset här. Och så. Alltså det roliga var att jag brukar alltid vara jättenervös inför operationen. Men i och med att jag visste att jag skulle sövas så var jag inte så nervös faktiskt. Och det brukar jag inte vara, så jag vet inte varför det var så. Men opererades runt klockan, tror det var klockan 10 jag kom in. Ja, klockan 10 kom jag in på operation. De trodde det skulle ta ungefär 5 timmar eftersom, ja, de behöver ju inte ta bort någon cancer för det har jag ingen, utan detta är mer en rekonstruktion av själva stomin. Men vad heter det? Det tog faktiskt, jag tror det var 8 timmar. 8 timmar.
Så det tog mycket längre tid än vad de trodde. Men det var tydligen så att mina tarmar, som de använde då, det var så att de hade växt ihop en hel del. Så då fick de ju försöka dela och så på det och sånt där. Så det var det som tog tid och så. Ja. Men ja, så det var operationen. Sen, jag kan berätta hela historien om du vill. Det kanske blir för långt, men jag tänker på er som kanske ska göra en sån här operation eller så, kanske kan ha nytta av detta. Så var det så att jag vaknade precis när vi kördes ut i korridoren och såna här grejer. Och jag var helt slut. Alltså jag kände ingen smärta. Men jag var helt slut. Alltså jag kunde knappt blinka så. Så då fick jag ligga på intensiven ja, en hel dag. Oj. Är ni tvungna att borra nu för helvete? Mitt i klippet. Ja, men då fick jag ligga på intensiven en dag. Och de skulle kolla så allt funkade så. Och sen fick jag då komma tillbaka till avdelningen på tisdagen. Och eftersom jag har en sån här pump som... ska vi se. Där var den, sitter den. Eftersom vi har... eller den sitter i ryggen också. Eftersom vi har en pump och så. Eller jag har en pump. Så ger den mig medicinen så. Alltså den typ bedöva, kan man säga, själva området här vid magen. Där, just där de har opererat. Och det är tur. För jag har haft den pumpen nu sen i måndags nu. Idag är det den 5 oktober tror jag. Ja. Och vad heter det? De första 2 dagarna efter operationen, alltså när jag kommer tillbaka på avdelningen, alltså tisdag och onsdag. Alltså jag låg och sov hela dagarna. Alltså jag låg liksom, vaknade, tittade lite, blundade igen. Alltså det var, man sov ju inte länge, för det var liksom, man kanske sov så vaknar man. Ja. Det hade bara gått en halvtimme eller något. Så det var det. Jag var inte pigg. Och så skulle man upp och gå direkt. Det är lite... Men det gick, men det var inte lätt. Alltså det... Man kände... Där kände jag liksom att... Herregud, jag har inte energin att resa mig upp. Men det är viktigt för mobiliseringen efter en operation. Så då gjorde jag det. Och det var så i några dagar som sagt. Men sen så tror jag det var torsdag. Torsdag eller fredag. Ja, det kan jag passa på att säga. Tisdag eller onsdag, nu minns jag inte. Jag hade lite svårt att andas efter operationen. Jag hade väl, alltså just när jag skulle sova så. Alltså jag hade väldigt svårt att just kunna andas in och ut. För när jag andades så kände jag att det gjorde ont lite i ryggen och sådana grejer. Så det var ju inte så bra. Men det värsta var på kvällen då. Jag tror det är tisdag och onsdag vi pratar om. Jag tror det var tisdag och onsdag. Då får man sånt här eftersom man inte får äta och så. Alltså, man får äta men helst... det är bara flytande föda. Men då var det så att då kopplade de på ett sånt här dropp, en sån här vit påse med en slags näring. Lite tjock, alltså inte som mjölk utan lite tjockare konsistens, lite grötaktig. Men där kommer det roliga. Alltså den är så äcklig, den luktar vidrigt. Alltså jag förstår. Och så åker det in, för jag hade en lång slang. Nej, ja, nu har jag tagit bort den, men jag hade en slang här. Och så kopplar de den där. Och så åkte det in i kroppen. Men det är så att jag mådde väldigt illa av den. Så jag kräktes. Jag kräktes ju upp all den frukosten jag åt. Alltså typ joggin. För det var ju bara sådana saker jag fick äta. Så det kräktes jag upp. Och det är ju inte bara att hosta eller kräkas för att spänna magen efter en operation, tänker jag. Så det var inte bra. Så då ville de ju, och detta var ju sent på kvällen vid typ 9-tiden. Så de ville ju... Helvete vad jag gäspar.
Så de vill ju ta en akut röntgen på mig. Och det roliga är att jag är allergisk mot det här ämnet som de injicerar för att kolla och så med en sån röntgen. Jag vet inte vad det var för särskild röntgen, men ja. Och det är ju det ämnet som heter jod. Det finns i sådana saltförpackningar. Det är ingen stor mängd i de saltförpackningarna, utan detta är själva ämnet, alltså rena ämnet som de sprutar in för att kunna se på bilder och allt det här. Men det ämnet tål jag inte, för jag fick det någon gång när jag skulle göra någon röntgen. Så jag blev röd i ansiktet och halsen svullnade, jag kunde inte andas eller prata, alltså det var för jäkligt, och ont fick jag i ryggen, alltså det var en sån här redig allergisk reaktion. Men det roliga var att de visste inte att jag var allergisk mot det, men jag hade skrivit. För det är en fråga, är du allergisk mot något? Och så skriver man ju, ja. Då skriver jag ju läkemedel det och så. Men de visste inte det, så de tänkte ge mig jod den kvällen. Och hade de gjort det, samtidigt som jag hade svårt att andas, då vet jag inte hur det hade gått. Så det hade kunnat gått riktigt illa. Men som tur var jag så pass pigg, eller vaken, så jag kunde ju säga att jag var allergisk mot jod, så de inte ger mig det. Så det var ju tur. Dagen efter det, då var det bättre. Då kunde jag vara uppe och gå lite mer och så. För då, som sagt, medicinen i pumpen hjälpte mig och så. Allt var bra, men jag var väldigt lite såhär gasig i magen. Men det var ju det att tarmarna började komma igång nu igen eftersom de hade varit opererade och så. Så det var mycket att magen bubblade och sen lite gas och så. Som tur är kunde jag gå på toa sen och bara lite. Mest löst. Men det blir inte konstigt efter en operation. Så det var bra. Men sen så dagen efter. Ja just det ska jag säga med. Jag fick ju sån näring samma kväll då igen. Och samma sak hände. Kräktes upp det. För det var, ja. Jag vet inte vad det är. Det kanske är något jag inte tål. Jag har ingen aning. Men alltså jag har kräkts av det igen. Så det var ju lite bajs. Så då frågar jag, finns det något jag kan göra för att slippa ha den här påsen? För då slipper jag liksom, ja det är ju näring och så, men alltså då slipper jag liksom behöva vakna och behöva kräkas upp all frukost och allting som jag fått i mig och sådana här grejer. För det är ju inte bra heller. Så då sa de det att ja, om jag kan äta en viss mängd kalorier om dagen så slipper jag ha den här påsen. Så då gjorde jag det framöver då. Så det har jag gjort nu i alla dagar. Så det är ju jättebra. Så då slapp jag den. Nu ska vi se, nu vet jag inte vilken dag vi är inne på, men några dagar senare. Jättebra. Alltså jag mår jättebra. Alltså jag känner. Men som sagt, det är medicinen oftast. Det är den som bedövar, så jag känner ingen smärta. Jag passar på då, så jag är uppe och går i korridorerna här. Runt om flera varv. För det är bra, som sagt. Så det är det jag gjorde mest och så. Men sen så nu i förrgår tror jag det var. Så tog de bort. Då tog de bort pumpen. Och så. För man ska ju. Som sagt, det är smärtlindrande och så. Men då tog de bort den. Och herre. Och då gjorde de mitt i natten. Och sen så. Ja. Så dagen efter de hade tagit bort pumpen. Alltså det var dag och natt. Alltså det var en sån skillnad. Alltså det var. Det spände, det sved, det gjorde ont. Så fort jag rörde mig, bara en liten rörelse, så kändes det i hela magen och ryggen. Så det var jätteobehagligt. Alltså det var verkligen. Så, det var inte bra alls. Så jag hade väldigt ont alltså. Sen så skulle jag ta en runda med en rullstol för mamma kunde köra mig en runda för det kan vara kul att få lite frisk luft. Men så fort hon körde på ett litet gupp, alltså det kunde varit så här, bara något litet, litet som knappt syntes. Bara det lilla kände jag i hela kroppen när man körde på det. Så det blev ingen lång runda, men så vi hoppade det. Men som tur var, eftersom de såg att jag hade ont, så fick jag tillbaka pumpen. För det är bättre att ha den lite längre än att ta bort den för tidigt. Men det ska ju bli så sen att de tar bort, stänger av pumpen. Så ska jag gå och ta tabletter istället. Och sen så blir det. Slipper jag ta tabletter och så blir det.
Ja, så man ska trappa ner lite. Men än så länge har jag pumpen. Men vi ska se, vi ska prova så hur det går. För nu är det ju andra veckan jag är på sjukhus. Och då blir det förmodligen att jag, om allt går bra, så ska de ta bort två katetrar som de har i den här tarmbiten på torsdag. Så får jag åka hem på fredag. Och det är ju rätt skönt. Men angående själva bytet av den här stomin. Påsen, jättelätt. Stomipåsen att byta, det är jättelätt. Så är det någon som har svårt med det eller så, jag kan ju inte visa nu kanske. För jag byter bara jag byter påsen varje dag, men det har jag redan gjort. Nej, men själva påsen är lätt att byta. Det är lite sådär att byta plattan fortfarande för mig. För alltså jag måste ju se allting och liksom den här tandbiten jag ska klippa och så att den passar perfekt och så här just runt. Så det är fortfarande lite knep och knåp, men det går väl i slutändan så går det bra. Men ja, nej, men så ser min situation ut nu. Vad heter det? Ja, alltså, ja, är det några... Har ni några frågor angående, alltså om ni har några frågor så bara skriv det i kommentarsfältet så kan jag fråga. Alltså det kan vara vad som helst som har. Nu är det just urostomi jag fick med inriktning bricke då. Så ni tänker på det. Men alltså har ni några frågor om ni ska ha den här operationen eller inte eller så här. Kan vara vilken anledning som helst. Så kan ni ju skriva det i kommentarerna så kan jag svara lite på om ni har frågor om hur det är annars på sjukhuset här eller vad det nu kan vara. Yes, tack för mig. Jag tänkte att vi klipper där för jag tänkte det kan vara bra. Det är inte så många klipp på YouTube som liksom folk tycker jag, alltså i alla fall svenska klipp. Där det är folk som berättar om sin upplevelse med att få stomi och så. Så jag tänkte det kan vara bra att får väl jag göra det. Plus jag är rätt ung också ju, för alltså det är inte många i min ålder. Nu är jag liksom 22. Så det är inte många i min ålder som just får ha den här oturen med att få sån cancer i urinblåsan som jag fick. Men det fick jag ju när jag var 2. Och det är inte många som får det. Så jag är ju yngst på den här avdelningen. Det är oftast mot uppåt 60, 70. Men det kan även vara 40-50-årsåldern också. Men det är liksom det är runt där det brukar hålla sig tydligen. Sa de. Hallå, hallå. Jag fick ett nytt rum så nu ligger jag inte i ett ensam rum. Utan nu ligger jag med typ 3 pers till. Så det är lite svårt att filma. Men nu är det torsdag. Och... Eller den nu den sjätte? Den sjätte? 6 oktober. Och idag ska de ta bort min pump. Så får vi se hur det blir som smärta och så. Så det blir spännande. Jag kan visa min frukost som jag äter varje dag. Min frukost består av skinkmackor såklart. Sen har vi lite Proviva och lite tranbärssaft eller juice, vilket som. Jag ska fixa lite yoghurt också, det brukar jag ta. Så detta är vad jag äter varje dag. Jag fick inte äta sån macko, sån hård föda i början. Då fick jag bara äta typ yoghurt. Men det är inga problem. Yes, och så ser det ut här. Nu är jag uppe och går. De har ju tagit bort min pump nu med läkemedel eller medicin. Det kanske jag ska ta bort det av plåstret, så det är bra. Så nu har jag inga slangar överhuvudtaget. Ja, ni kanske vill se stomin. Kolla in vilken snygg röd jävel. Den är fin. Nu är det näst sista dagen. Vi ska ta mot katetrarna. Spännande. Så det är väl mest det som ska hända då. Ta bort katetrarna så får jag förmodligen åka hem imorgon. Ja. Hej allihopa. Det gick bra att byta katetrarna. Alltså jag kände inget. Men det blev lite spänt efteråt i ryggen och så.
Nu är klockan snart 8 och jag har haft en extrem värk i ryggen. Alltså väldigt, väldigt, väldigt ont. Typ njurstensnivå i höger sida av njuren. Så jag fick någon oxio, jag vet inte vad det heter. Jag vet inte vad den hette, men jag fick det. Jag fick en sån tablett efteråt och den hjälpte inte. Sen så efter några timmar så fick jag en till. Det hjälpte inte heller. Och jag kollade i påsen, för det är en sån genomskinlig stomipåse. Så det var massa slem i den. Alltså inte tarmludd tror jag inte, för det såg annorlunda ut. Här, jag har en bild här. Det såg jättekonstigt ut, men alltså det var, jag hade druckit rätt mycket, men det kom inte så mycket kiss. Så det, ja, ni ser själva, det ser förjävligt ut. Så, men då fick jag någon annan, jag fick något morfinliknande då, men det hjälpte inte heller mot värken. Och detta är allt under samma dag, men jag fick två sprutor i benet. Och det hjälper lite mer nu, som tur är. För annars så brukar jag alltid ta spasmofen. Brukar jag ta. Men det går inte att få tag på länge. För det tillväxer inte av någon anledning. Så ser det ut nu. Men jag hade gärna velat ta ett ultraljud för att kolla hur det ser ut med njurarna och så. Efter operationen och det. Men vi ska se. Jag ska kolla, för min doktor kommer imorgon, så ska jag säga till honom hur det har varit idag, så ska vi se hur det går. Yeah. Som jag sa, nej, det var lite strul med, lite dålig nu. Vad heter det? Det var massa gojs som jag visade bilden i min pose då. Så jag vet inte om det kommer från tarmbiten. Jag tror inte det kommer från tarmbiten, för det ser inte ut som det. Det är mycket möjligt att det kan vara från njurarna. För jag hade ju katetrar innan operationen. Och de skulle han ta bort med alltså när jag var sövd. För att sen göra brickeblåsan då. Så jag vet inte om det kan vara så att när han tog bort dem så, då, oftast när jag har bytt kateter innan så brukar det komma i massa så här, ser ut som snor och sånt, alltså som på bilden. Sånt kom det då efter att jag hade bytt katetrarna efter 6 veckor. Och det känns lite som att det kanske är så att det är sånt som vill komma ut nu efter att jag gjort den här brickeblåsoperationen. Men det är inte säkert. Men jag har fått 2 sprut i benet som jag sa. Det var något, jag kommer inte ihåg vad de hette. Det var starka grejer, men det har hjälpt lite mot värken, lite, inte så mycket som jag hade velat. Så vi får se vad som händer. Det kan bli att jag, för imorgon skulle jag skrivas hem, men jag ska kolla, för min doktor kommer imorgon, så ska vi se om jag kan be om ett ultraljud. Så kan de kolla hur det ser ut nu efter operationen och så, alltså hur, och så. Så kan de även kolla njurfunktionen. Jag tar ett ny funktionstest och ser så det inte har ändrats något. För det ska vara ungefär 25 på den dåliga nu. 23-24 säger vi på den vänstra nu, för den är ju lite sämre. Och sen har vi den andra som jobbar på resterande. Så ja. Nej, men vi får se. Men det blir kanske en uppdatering. Yes, så det är allt nu. Nu är det torsdag. 8 tror jag det. Så säger vi så. Så, nu är det fredag. Och jag ska faktiskt åka hem idag. Jag har fortfarande lite ont i ryggen. Men de lyckades få fram en spasmofen till mig. För det brukar alltid hjälpa annars. Och spasmofenen jag tog nu hjälper mer än vad all morfin och allt andra jag tog igår hjälpte. Så det är ju tur. Så nu ska jag bege mig hemåt. Får se hur det går. Thank you.
Hej allihopa! Nu är jag hemma. Ursäkta att jag låter lite hes, men spasmofen. Som du är fick jag spasmofen ju. Så jag kom hem idag på fredag. Min värk är mycket bättre nu i ryggen, så det går framåt. Så ja, det var en intressant resa. Mina katter blev rätt glada att jag kom hem. Och jag blev rätt glad själv. Men alltså, än så länge känns det bra. Jag har bytt både plattan och påsen. Alltså, det går jättebra. Så förhoppningsvis är det här en bra lösning. Och så får vi se hur det ser ut framåt. Jag hoppas ni tyckte om det här klippet. Alltså, jag vill ju bara dela med mig av min resa, kan man säga. Min tid på sjukhuset, om man säger så. För jag tycker det finns knappt några klipp, alltså jag tycker det finns några klipp som typ beskriver hur själva sjukhustiden har varit för dem. Det är olika per person såklart, men jag tänkte dela med mig av min ifall någon är intresserad såklart. Så jag får tacka jättemycket för att ni kollade, så får ni ha en bra dag allihopa. Hej då!